Hej, jag heter Anna. Nu kommer jag min kompis Soje. Hallå! Vad ska vi leka? Ska jag gömma? Ja! Jag börjar gömma mig då. Mm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och inte dig! Inte dig! Inte dig! Hej! Du hittade mig! Och nu är din tur! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det kommer jag! Och det är inte här! Och det är inte där! Jag hittade dig! Vad ska vi göra nu då? Nu kan vi hoppa i våra sängar! Ja! Ska vi sjunga något? Ja. Blinka lilla stjärnatter, hur jag undrar vad du är. Fjällan lockar du min syn, liken diamanterskyn. Blinka lilla stjärnatter, hur jag undrar vad du är. Nu ska vi göra så här. Vi ska leka kurragömma igen. Du får räkna. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nu kommer jag. Inte dig. Inte dig. Inte här. Här är jag ju. Nu är det din tur att räkna. Nu är det min tur att räkna. 1, 2, 3. Stopp! Nu ska vi leta. Jag vet vad vi kan göra. Vi kan gå och hoppa. Vi kan gå och bada. Hoppa studsmatta då? Ja. Nej, vi båtar. Okej. Havet är djupt. Hur många gånger ska jag säga det? Havet är djupt. Hörru, vill du flyga på mig? Ja. Hoppa upp bara. Hej då, nu ska vi gå till våra säng.